Nu har du fått lära dig om alla fyra stegen i arbetsmiljöarbetet. Kolla efter risker, bedöma hur farliga de är, göra något åt dem och sen följa upp och se om det blir bra. I filmen här får du se ett exempel på hur det kan gå till i verkligheten. För just detta exempel ska Ylva och Ulf på Vomtorps lantbruk titta runt och inventera. Det betyder att de kommer att leta efter risker och dokumenterar vart efter. Ja, ska vi köra våra skyddsronder? Ja, det gör vi. Och börja med riskmomentet med att byta diskmedelsfat. Vi kommer inte att få följa med på en hel sån här skyddsrond, men ska titta på några moment. Vi bytte ju ögonduschflaskorna ganska nyligen, så den borde vara okej. Ja, här är nytt datum och ja, nytt datum. Nya och fräscha ut. Ja. Men, titta här. Ja, just det. De är trasiga. De där var inte bra. De måste vi ju byta. Ja. Men då skriver jag en anteckning om att vi ska ha dem bytta nästa vecka. Och du blir ansvarig. Ja. Är det okej? Ja. Ja, de brister vi hittar på skyddsronden, de är ju viktigt att vi då dels sätter en tidsram på när de ska åtgärdas, hur de ska åtgärdas, vem som är ansvarig och att vi sen följer upp det. Oftast i det dagliga arbetet så tittar man kanske inte med de ögonen på de här riskmomenten, utan det är bättre att ta sig den tiden där man bara har fokus på att hitta risker, trasig skyddsutrustning och riskmoment i arbetet. Och det viktiga är ju att man systematiserar det här och lägger in det så att det återkommer med jämna mellanrum. Ja, nästa punkt på listan, det är ju påfösagrinden som är en risk. Och det, är ju det vi ska kolla är ju egentligen att vajrarna är hela och fräscha. Och jag tycker väl att de är liksom helt okej och inte behov av att byta. Annars är ju risken att när man hissar upp att man är lite för snabb och inte väntar till den har gått i topp och åkt undan. Om det skulle kunna vara att det går sönder, att man kan komma under. Så att, det ska vi kanske diskutera framåt, hur vi ska gå tillväga så att ingen tänker tanken på att gå under innan den har stannat. Ja, men då går vi vidare. Det vi kan se är att vissa av riskerna kan åtgärdas på en gång. Det vill säga, det behöver inte vara krångligare än att man fixar problemet när det upptäcks. Annat måste kanske planeras mer kring. Oavsett är det viktigt med dokumentationen. En handlingsplan är väldigt viktigt. Det gäller inte bara att hitta sina problem, utan det gäller också att ha en plan för att göra förbättringar. Både de kortsiktiga, kanske de som är akuta saker man behöver åtgärda, men också på långsiktiga förbättringar som man behöver göra för att skapa den goda arbetsmiljön. Det som är viktigt är ju att man under skyddsrondens gång dokumenterar och att arkiverar så att man kan ta fram det till nästa gång man går skyddsrond. För att kunna jämföra, har vi åtgärdat alla brister och jämföra med vad nya brister vi hittar. Är det samma saker som återkommer igen, då kanske det är något som vi ska åtgärda på något annat sätt. Jaha, men då var ju väl skyddsronden klar då? Ja, jag tycker nog vi kan vara nöjda.